Jag ska då ange en funktionsregel om jag subtraherar ett tal X med 3. Så Vi börjar med att skriva f av X är lika med X och så ska jag subtrahera med 3, alltså dra bort 3. Och så det här resultatet ska jag kvadrera så blir det så upphöjt till 2. Sådär!